340 Anna Bo Per. So Anna Bo Per. Delade po en lottery vinst. Anna fick 5 tondeler. 8 delar, menade jag. Fjärde. Bo fick en fjärdedel. Och Per vet vi inte. Hur vet vi hur stor andel fick Per? Så vi kan väl först addera Anna och Bo då. Sorry, 5 åttondelar adderar med en fjärdedel. Åttondelar kanske. Inte åttondelar. Tiondelar. Tiondelar, nej. Ja. Svårt med svenska. Åttondelar räcker. En fjärdedel. Åttondelar. Ah. Okej, två. Två. Och det här vi 5 åttondelar. Jag fortsätter med sånt. Ni förstår vad jag menar. Så har vi 2 åttondelar. Så har vi 7 åttondelar. Så Per måste ha fått 1 åttondel. Varför det? För att Per är får hela med 8 åttondelar subtraherar med Anna och Bo. Så har vi 8 åttondelar subtraherar med 7 åttondelar. Så det är därför han fick 1 åttondel.